Ja, välkomna direkt in i Villas webbstudio idag. Jag har besök av vårt nyförvärv Martin Andreasson. Välkommen hit och välkommen till Lidköping. Tack och tack. Vi skulle väl först vilja ha en liten presentation av vem Martin Andreasson är. Ja, vem han är. Han är 27 år är jag än så länge. Det håller jag fast vid. Så, från Köping. Har spelat 4 säsonger i Gais emellan. Och bott i Göteborg då. Pluggat logistik på Handels i Göteborg. Och nu är jag här. Jag har inte så mycket roligt mer att berätta om mig själv, tror jag. Ja, men då kan du berätta hur de första månaderna i Lidköping och i Villa Lidköping har varit. Ja, det är ju en månad än så länge. Den har väl varit ganska intensiv ändå. Först lite ledare här på bandyskolan. Och så har vi fått gått på stor is direkt. Och vi var iväg en sväng med Villa ute vid Tanumstrand. Och sen en sväng i Norrland eller Lappland eller vad, ja, med landslaget var vi också. Så att det är väl nu senaste veckorna jag har börjat komma in i någon form av vardag här. Du känner att du är i bandysäsongen för fullt nu i alla fall? Ja, jag önskar det kunde kännas lite vassare än vad det gör. Men det är i alla fall för fullt, det kan man säga. Man har varit ganska trött i benen de senaste veckorna. Din styrka som bandyspelare, om du får säga det själv? Min styrka, ja. Sitter väl det mesta kanske i huvudet med spelsinnet och lite sådana grejer. Självförtroendet kanske också. Hur var det med landslagssamlingen? Det var trevligt. Det är ganska nytt för mig att vara med. Så det var kul att vara med överhuvudtaget. Och sen får man träffa alla de som är bäst egentligen. Så att även om vi inte spelade någon bandy just nu så går det väl att ta lite lärdomar från alla håll, tycker jag. Och ambitionen för din del är att vara kvar i landslagsgruppen? Ja, det måste man väl ha som någon ambition. Sen är det väl ganska tufft. Det kommer väl vara färre spelare som är uttagna på de senare trupperna. Men förhoppningsvis här när jag får träna så mycket här i Lidköping och lite bättre miljö och bra tempo på träningarna hela tiden. Så, och kanske förhoppningsvis får visa upp mig lite mer. Har du varit i Gais ett antal säsonger så är du inte van att gå på full is så här års? Nej, inte riktigt. Även om vi har haft det... Ala Arena, så har det väl kommit ungefär vid den här tidpunkten eller i början på september någonting, men det är väl ganska lyxigt får man väl säga att kunna vara på hemmaplan på stor is. Allting funkar smidigare än vad jag är van vid hittills. Och nu till helgen blir det en match både på fredag mot Västerås och på lördag mot Kungälv. Det måste kännas skönt att komma igång med riktigt spel nu. Ja, det börjar bli dags nu. Jag tycker det är ganska skönt att vi inte har spelat så mycket som en del lag har gjort så här tidigt i augusti. Utan vi har fått träna på lite. Men nu börjar det kännas att vi kanske behöver ha lite, vad ska man säga, riktlinjer och få lite situationer att jobba med. Så vi vet vad vi behöver träna på nu när vi liksom, så att säga, är igång redan. Och testa lite grann var ni står. Ja. Det är ju kul att tävla. Det är väl ändå, vi är ju tävlingsmänniskor allihopa, så det blir ju lite roligare ändå. Vad förväntar du dig av den här första säsongen med Villa Lidköping? Ja, jag vet inte riktigt. Som sagt, det blir ganska nytt för mig att vara i ett topplag på pappret. Så vad jag ska förvänta mig egentligen, men det har jag ju som förväntning att vi ska vara ett topplag. Spela slutspel och stora matcher, det blir lite sådana här cuper på försäsongen, World Cup och så, men jag förväntar mig helt klart att vi ska vara med sent på säsongen. Sen så kommer det bli tajt mellan kanske 3-4-5 lag där, så det kommer hänga mycket på vilken form vi har i februari-mars där. Välkommen och lycka till. Tack.